kyllä. Det här första momentet, det blir så fint när man filmar liksom runt på folks fötter, ja. Liksom kvalitets... Alltså hon är så söt, Tyra, för hon ser ut som en liten, det är en tik, alltså det är så himla tjejigt. Maja kommer fortfarande ihåg Tyra från Valp, att det är hennes hund egentligen. Nej. Det gör vi inte. Jag vet ju bara som min mamma. Vad är det för elak testledare? Ja. Jag vet inte vad det är. Hon hoppade över. Så det var gräs. Nu kommer det svåraste på hela ämnet är att man ska kasta till varandra. Ja, ja. Två människor. Vad som helst kan hända. Ja. Nu kan ni leka med mig själva. Ja. Ja, jobba på. Jobba på Karina. Det är bara att köra. Det är bara att fortsätta. Inte upp nu utan kämpa. Kämpa nu. Ha?
och släpp. Dålig av och på-knapp. Ja. Så det är ändå ett viktigt moment. Även om det är tråkigt att filma. Momentet startar nu. Den här har ju rätt bra knapp skulle jag säga ändå. Undrar de som får på sån här film på MO och lite random på YouTube och ser detta mötet undrar vad fan håller du på? Bästa film har på sjukhuset. Det är bra att passa på. Det är ett identiskt moment som förra momentet. Det är kanske två likadana här på dag. Man hör ju ingenting. Fast jag, även om hon hade hört det. Jag vet inte. Nej, jag trodde att hon hade. Det är svårt men. Ja men nu. Kämpa på. Kämpa på där borta. Ja. Hej. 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 Hej.
Men Daniel, när de inte springer fram så här, hur betygsätter du om hon nu skulle leka, vilket hon inte kommer göra, men alltså om med liksom figuranten där borta? Eller är det alltid så att man bara går fram bara för att de ska liksom... Momentet är slut. Ja, typ man och de bara ändå ska fram och se att det var, vad det var för något typ. Och hunden har ju från det att figuranten kommer ut och börjar leka på linjen så under 10 sekunder. Ja, innan du då ska svara på liksom riktningen. Ja. Och då ska den så vara fram hos figuranten. Ja. Är den inte det är ganska redo? Kort tid, ja. Det är ganska kort tid, ja. Och inte hunden varit framme, då är det momentet slut. Ja, är liksom det här bara är bara för att hunden ska liksom få chans att... Ja. Vad gör du, mamma? Ska du gå hela vägen fram, nära, utan att röra? Titta på overallen. Så kan du sätta dig på huvud. Ja, beröm där. Nu är det redan en plutt minus på batteriet, så är det för skitkamera. Ska man behöva köpa en sån här kukförlängarkamera som Nuland har för 100 000, eller? Som riktigt. Axelkamera. Som jävligt. Med stativ och sån här. Som du måste ha midje för att tänka, alltså, hålla upp den. Det är väl både hon och Dexter, för det är mörkare. Ja. Så Tyra och Dexter har varit ljusare. Kan du vända och komma tillbaka? Kan du vända och komma tillbaka? Det är så konstigt att man bara står och sen har man väl så, så hon tittar på Pernilla och bara, vad gör så, får följa med dig då. Hon blir lite glad. Tyra, så här gullig du är. Ska du inte promenera på något koppel igen? Så de här små pepparkorsögonen är det så gulligt att titta så här. Är det polisen som är ute och lördagsnöjet skjuter lite? Ja, övar inför kvällar. Ja. Hon reagerar sig lite.
du på Burger King? Jag tror den Steakhouse, den var skitgod. Den smakade typ lite... Jag tror den vegansk. Ja, hur var den? Plant beef? Ja. Mm. Eller något sånt. Ja. Smakade det som kött? Jag tror Steakhouse. Alltså jag äter ju typ en kött. Nej. Så jag tycker ju jag har, av dem jag har smakat. Ja. Jag skulle gärna äta mindre kött. Men jag tycker att många vegetariska alternativ är typ lika dåliga som kött. Alltså då väljer man ju hellre kanske svenskt och ekologiskt. Eller du vet att ja, man, så, om man har den möjligheten. Men det är ofta så att så är det någon soja så har de skövlat regnskog. Och så blir man så här, ja. Eller så är det en korn så är det en innehållsförteckning som är liksom 40 sidor lång. Så blir man lite så här, nja. Jag har några kompisar som är veganer. Alltså så mycket ämnen som låter i sig med sin mat är ju riktigt helt stök. Det vågar jag inte säga till dem. De kommer inte lyssna på den här filmen. Nej. Jag ska gå in och kolla. Vad i? Nu börjar det bli lite skrämmande här. Nu rullar de in. Ja, nu rullar de in, ja. Och blåser. Nu får jag nog boffa lite. Lilla svansen. Vad gullan. Det här var konstigt. Staffan är så gulliga för du vet när så fort man berömmer dem. De bara, ja. Vad roligt. Det är klart, nu är det lite svårt men när det blåser så här mycket, de får aldrig, vinden kan aldrig, nej, de vindar nej. Inte in dem. Det var jätteskojigt, det var lite rolig promenad, skoj. Får se om hon tycker den här äckliga trossen om den är lite roligare nu efter en promenad. Hon springer ändå lite fram och tillbaka. Men inte Karina, det kan du... Där var den. Där var den. Nu är det skojigt Pernilla! Ja, det är skojigt. Inte mot kameran. Vad gullig hon är. Lite så jävla pliktskyldigt. Ja, jag kan tänka mig. De har blivit mjau. Jag gömde den nu så att hon inte snor den. Det är nog bäst för att den här köken har varit riktigt het. Illa. Lukta hajsa på fall. Jag tycker det är lite gott. Mm.
fick vi lite gratis skott. Har man en sån mordinstinkt eftersom man tycker att det här luktar lite gott? Man bara, ja, det här är stämningen då. Krutröken ja. Lägger sig i skogen. Jag kanske borde gått med i armén. Ja. De är hemvärnet.